Välkommen till Bodens kommun. Vi är en växande kommun och till 2025 ska vi bli 30 000 invånare. Det betyder att vi har stora rekryteringsbehov. På socialförvaltningen hjälper vi till genom livets alla skeden. Vi finns där på ålderns höst eller när allting helt plötsligt går fel. Svåra beslut skapar en tajt grupp där vi trivs och kämpar tillsammans. Och ibland sätter vi oss ner och tar en kopp kaffe. Vi ser också till att alla med behov får den hjälp och stöd de behöver i hemmet. Som här, när hemtjänsten och rehab samarbetar för att göra livet enklare. Ett annat exempel är här på Älvstrands äldreboende, där vi ser till att flera av kommunens äldre får hjälp och sällskap. Här har vi både permanent boende och dagverksamhet, så att alla får den hjälp som passar dem. Skicka in din ansökan och bli en av oss!